Ny vecka, nya tullbesked och nya guldrekord. Det och mycket mer ska vi prata om i EFN Råvaror denna måndag den 13 oktober. Varmt välkommen säger även till Gabriel Mellqvist. Guld och jordartsmetaller på agendan alltså. Guldrekord är vi vana vid. Jordartsmetaller har verkligen rört om hela börsen och hela världens blickar riktas mot den här frågan nu sedan Trumps utspel i fredags. Ja, väldigt spännande, men det svänger fort. Vi avslutade ju det senaste avsnittet senast med att säga att det kanske kommer en lösning på konflikten ändå. Ändras bilden nu eller? Anna Rosenberg pratade med oss om att man är så beroende av varandra. USA är så beroende av jordartsmetallerna, Kina av amerikansk ekonomi. Och så kom Trumps utspel i fredags att man är jätteosams. Men nu när vi vaknade i måndags morse så är allting på något sätt överspelat igen och det verkar ha hänt väldigt mycket under helgen. Ja. En intressant nyhet idag också tycker jag är att Kina importerar mer än någonsin. Hamstrar kanske man ska säga på råvarumarknaden. Under hösten så har man rekordimporterat järnmalm, koppar och kol samtidigt som exporten ökar med 8% jämfört med i fjol. Det tyder väl på att man kanske inte påverkas så jättemycket av tullarna hittills. Det skulle kunna indikera en hälsosam återhämtning i den kinesiska ekonomin också. Man kan ju fråga sig vad en annan sak vi pratat om här i programmet var EUs tullutspel mot Kina och försöka dämpa stålexporten från Kina kommer att leda till. Jag noterar också att Kina importerar väldigt mycket olja, 11,5 miljoner fat om dagen i september. Intressant, kanske vältajmat med tanke på att oljepriset har varit väldigt lågt. Man är på 5 månaders lägsta i fredags men har sedan hämtat sig lite grann. Delvis på grund av att det här handelskriget inte verkar bli så hemskt som man kanske befarade. Ja, mycket som händer på råvarumarknaden. Jag tycker att vi bjuder in vår expertkommentator Clara-My Lernborg till sändning för att kommentera detta och avtal om jordartsmetaller. Välkommen Clara-My. Tack så mycket. Vad säger du, en upptrappad retorik mellan USA och Kina eller ändrar det här någonting egentligen? Ja, det verkar som att det svänger snabbt, men jag skulle inte säga att något direkt har ändrats. Men det är ju fortfarande tydligt att det är ett skarpt läge och det finns potential för konflikt och ytterligare turbulens i världsekonomin. Och de senaste åren har det ju utkristalliserat vissa konfliktlinjer. Kanske har vi löst den senaste, men Kina satsar ett årtionde på kritiska mineraler innan västvärlden vaknade och insåg behovet och vårt beroendeförhållande. Och nu är ju USA och Europa igång och vill öka sitt inflytande i världen och leverantörskedjor. Och det är så man kan förstå det här. Jag tror att det kommer komma fler utspel under de närmaste åren. Jag funderar mycket på om Kinas ekonomi är svag och man är beroende av USA som handelspartner. Det känns inte så kontroversiellt. Men den motsatta då? USAs beroende av de här jordartsmetallerna. Jag tror att Grönlandsintresset beror på en vurm för samma typ av råvaror. Kan du resonera lite kring riktigt hur beroende USA är av Kina i den här frågan? Jag skulle säga att Kina är i dagsläget totalt dominant i särskilda jordartsmetaller och andra kritiska råvaror. Och absolut att det är därför flera olika möjliga strategiska partnerskap eller övertagande diskuteras i känsliga produktionsled. I flertalet metaller av den här typen så har Kina 60% av tillgången och överlag 90% av all förädling. Så att det är väldigt svårt att komma undan Kina i dagsläget. Och det finns väldigt många olika försök och vi kommer kanske prata lite om EUs väg, men även USA satsar på ytterligare inhemsk produktion och också ytterligare förädling, men även strategiska partnerskap med olika länder. Ja, men hur ser konsekvenserna ut för Europa och Sverige då? Vi nämnde tidigare att Kina har ökat sin export. Finns det några spridningseffekter här till Europa och i Sverige? Det finns ju på många olika plan. Jag tror att upptrappningen här bland annat har berott på att det just har skett en
minskning av tillgången på marknaden av flertalet metaller. Det krävs särskilda exporttillstånd. Det här har påverkat europeisk biltillverkning under sommaren. Det har blivit stora förseningar och bristande tillgång. Det skedde vid ett toppmöte mellan EU och Kina under sommaren, så bestämdes att att EU skulle få ett snabbspår för de här tillstånden, men av det har väldigt, väldigt lite skett. Och man kanske har haft en förhoppning av att försämrade relationer med USA skulle innebära bättre relationer med EU, men så är inte fallet. Så allt sammantaget då med alla initiativ som finns nu för att minska beroendet av Kina, vart är det på väg? När kan vi väntas börja se effekter om vi kommer dit? Ja, där tvistar alla. Men EU har ju till exempel sin Critical Raw Materials Act, snabbspår för kritiska projekt. Man estimerar ungefär att det kommer ta 10 år att bygga upp de här leverantörsleden om allt går som det ska, helt enkelt. Men sen finns det ju också flera aspekter som inte tas upp där. Vi har ju noterat här att det krävs mer än bara snabba gruvtillstånd, och än så länge så är ju ingenting givet. Man skulle också kunna titta närmare på den forskning som sker för att minska beroendet av de här särskilda eller sällsynta jordartsmetallerna. Även där finns det möjligheter på medellång sikt till att minska det här beroendet, minska innehållsmässigt men även öka återvinning. Däremot så kommer det vara svårt, beroende på just de siffrorna jag nämnde tidigare, att helt bryta beroendet från Kina. Stort tack Clara Myrlandborg för att du var med här och kommenterade. Tack själva. Och vi går vidare till guldet som stiger på i all osäkerhet. Man skulle kunna tänka sig att även guldproduktionen ökar när priserna är så pass höga, men så är det inte. Well, that's been quite interesting. So, ironically, in the short term, it's actually helped to increase costs, because with your higher gold prices, our producers are paying more money to governments in terms of royalties and production taxes. So we've seen an increase in the all-in sustaining costs actually for quite a long time, but it had begun to ease back. But in the second quarter, it climbed to $1,578 per ounce for primary gold producers. So that's a record all-in sustaining cost in terms of the last since 2010. Säger alltså Sarah Tomlinson på Metals Focus att guldproducenterna då, liksom flera andra producenter, kämpar med hög inflation och högre insatskostnader. Hon tror dock att investeringsbesluten kommer. Väldigt spännande tycker jag att se hur nästa investeringscykel blir. Jag diskuterade det med Erik Strand, vår återkommande gäst, förstås förvaltare med inriktning på ädelmetaller. Men jag började med att fråga honom om drivkrafterna bakom det här guldrallet, och det mångfacetterade resonemanget låter så här. Nummer ett är att alla är ganska viktiga och att det är summan av dem som gör det. Att vi har oro, vi har stimulanser, vi har budgetunderskott, förtroendet för dollarn så att säga som skakar. Så att det är ganska många saker som gör det tillsammans. Centralbanker glömde jag nämna som köpare också. Sen har vi mycket köpare, framförallt då centralbankerna som stora köpare, även då Asien med Indien och Kina stora köpare. Vi börjar se köpare från Europa och USA. Men det positiva för om man vill ha ett högt guldpris, det är att den köpkraften finns fortfarande kvar. Så att köpkraften är inte uttömd än på något sätt. Ja, intressant tycker i alla fall jag att Kina numera är en betydande guldköpare. Har varit det i några år tror jag. Sen 2022 tillsammans med Ryssland när man började köpa reserver. Jag frågade även Sarah Tomlinson om hur det ser ut bland producenterna, där ju Kina, Ryssland och Australien är de största producenterna i den ordningen. So actually, in terms of China, we are anticipating sort of a longer term decline. So what we have seen in the last couple of years has been a consolidation of operations. There have also been sort of safety closures, and some mines are being closed due to more stringent ESG measures. So we are forecasting a longer term decline from China over the next few years.
Och på frågan om vilka som tar deras plats så svarar hon att Ryssland kan gå om som världens största guldproducent till 2029-2030 och om hur handelskonflikterna med västvärlden påverkar svarade hon så här. So at the moment, obviously there are sanctions, and what we saw with the Russia's invasion of Ukraine was that there were a number of Western companies did dispose of their assets. We do know initially in 2022, companies were struggling to source equipment and supplies from Western companies, so they looked more towards China in terms of replacing those Western suppliers. And that also sort of had a big impact on costs, and that was for the whole of the industry. So my understanding is that the gold producers then were having to sell to the banks within Russia, and that was at a discounted rate. Flera nya och spännande perspektiv tycker jag i alla fall. Dels att Kinas guldproduktion kanske minskar och även att västsanktioner gör att Ryssland kanske tvingas sälja billigare guld då inom Ryssland och till andra, samtidigt som Kina ju att det har spekulerats om att man kanske importerar guld för att inte driva upp guldpriserna genom att öka produktion då till exempel. Intressant att Kina alltid återkommer när vi pratar råvaror och globala dynamiker. Men allt är inte bara guld. Jag frågade Erik Strand om vad som var hetast om man var tvungen att välja mellan guld och silver. Så silver är ju det som är hetast, om inte man ska gå nästa steg och säga att det som är ännu hetare, och det är bolagen som utvinner råvarorna. De vill jag komma till snart, men silver står också inför en historisk barriär. Det var länge sedan, men silver har nosat på $50 är det väl som, och tidigare vänt ner. Ja, och nu är vi där och det är väldigt, väldigt spännande, och jag tror när vi passerar det så finns det ännu mer luft uppåt. Det har varit en kraftig uppgång i år, men det är inte så konstigt heller. Det har varit nedpressat av olika anledningar. Så silver ser väldigt tätt ut. Det här klippet bandades i torsdags, alltså innan silverpriset gick över $50. Och det har det gjort, eller hur? Det har det. Det stiger med 2% idag att ställa mot guldets uppgång på 1,5% och handlas alltså för $51,40. Avslutningsvis så nämnde Erik Strand också att gruvoperatörerna som legat efter i uppgången men nu rusat och ser väldigt heta ut de också. Så här lät det resonemanget. Det har varit riktigt mycket fart i år, men de kommer från ganska låga värderingar, eller väldigt låga värderingar, så det finns mycket att hämta där. Och tittar man på de långa bullmarknaderna för den här bolagen som gruvbolagen, så är det inte konstigt att de går upp 7-8 upp till 1000% i en bullmarknad som vi har framför oss här. Så att vi ska säga att det är bara början. Var finns de här gruvbolagen? Många är noterade i Kanada, antar jag. Bolagen är ofta noterade i Kanada. Vi gillar att handla dem på den amerikanska börsen som är den mest likvida börsen. Sen beror det på var de är verksamma. Det beror lite från bolag till bolag, och sen också var guld finns eller silver finns eller vilka metaller man är ute efter. Ibland pratar man om att goda tider skapar dålig allokering för gruvoperatörer, att de har en historik av att göra av med pengar på ett oansvarigt sätt. Känner du till det resonemanget? Absolut, det finns 2 stora viktiga händelser i historien om man ska förenkla det. Och det ena var runt 2000 när de största bolagen hedgade priset så att de skulle vara säkra på att få sin intäkt, men då stack ju guldpriset. Och aktieägarna blev riktigt irriterade, så ingen vågar hedga sin produktion längre. Det var ett stort problem då. Sen efter 2011-toppen så gjorde man för mycket. Man skickade pengar hit, man skickade pengar dit och var verkligen slösaktig. Och fick mycket kritik för det. Och det är det som är så spännande i den här gången, i den här cykeln, att vi har en mycket bättre management i alla bolag överlag. Sen finns det alltid vissa som är bättre än andra, men överlag mycket bättre. Det vill säga att på engelska, eller investerarvänliga helt enkelt, höjer utdelningarna, gör aktieåterköp på låga kurser, minskar skuldsättningen motsats till andra sektorer som har höjt skuldsättningen de senaste åren. Så väldigt stor skillnad, och det är väl för att ingen vågar göra samma misstag som de gjort innan. Så på något sätt, de här gamla misstagen är för dagens situation ganska bra. Ja, lite tankar där också om investeringar hos gruvbolag som dröjer men kommer, låter det som. Vi kanske inte sätter sista i guldrallet än.
Nej, kanske blir det någonting att följa upp även nästa vecka på måndag när vi är tillbaka. Missa inte det.